Så, då var vi live. Hej och välkomna till dagens webbinar. Idag kommer vi prata lite mer om hur man kan få en bättre överblick kring projekt och de tillhörande projektaktiviteter man jobbar med. Jag heter Jonas Johansson, jobbar som presale här på SuperOffice och för tredje gången i rad vid min sida så har jag med mig Viktor Olmin från vår partner i Centrum. God morgon, Viktor. God morgon, god morgon. Vi börjar bli rutinerade på det här vid det här laget. Ja, det ska man inte säga för då får man högre förväntningar på sig kanske. Men det är som sagt det tredje eventet vi kör. Vi har ju haft två tidigare och där vi bland annat har pratat om quote manager för effektivare offerthantering. Vi har pratat om contract manager för att få bättre kontroll och arbeta bättre kring avtal. De här tidigare ligger ju på vår webbsida inspelade och även detta kommer ligga inspelat på vår hemsida. Vi kommer lägga upp en länk i slutet av eventet så att ni kan titta på det sen om ni har missat de första. Men som sagt, om vi nu går tillbaka lite grann och tittar på vad vi har gjort så den här offerten vi skrev i första eventet, det blev ju ett avtal och det avtalet har nu blivit påskrivet. Nu ska vi börja jobba med kunden och vi ska börja jobba med ett projekt eller vi kanske har en befintlig kund egentligen som vi ska starta upp ett projekt med. Och det ska vi titta idag lite mer i den produkten som heter Activity Board som faktiskt är en liten favorit för min egen del. För jag tycker den täcker så många mer delar än vad man faktiskt först kanske får en blick av. Det finns lite gömmor i den som är lite spännande. Så vi kör igång, Viktor. Varsågod. Ja, jag är själv lite pepp som sagt. Det är mycket roligt vi gör med detta. Så självklart, några av er har ju varit med tidigare. Det är inte bara jag och Jonas som har suttit här i 3 veckor, utan eller 3 månader, det är även några av er. Men er som inte har varit här så vill jag ju naturligtvis presentera oss på Icentrum. Och vi jobbar ju med anpassade speciallösningar och appar som utvecklas inom SuperOffice standard. Och vi är faktiskt en av SuperOffices mest anlitade partners. Så vi grundades 2013, men den samlade erfarenheten går tillbaka över 20 år. Så vi ska faktiskt fira 10-årsjubileum i år. Filip, vår VD, var tidigare konsult på SuperOffice och startade i Centrum för att kunna utveckla sådana här lösningar som Activity Board och även andra smarta integrationer som stöttar användare i er vardag. Så vi är idag 14 utvecklare. Vi har blivit 5 projektledare sen senast och vi är en växande sälj- och marknadsavdelning där vi då själv sitter. Så teamet bakom Activity Board, det påbörjade arbetet 2020 och vi har ju naturligtvis kontinuerligt arbetat med det för att göra det smartare och mer effektivt. Och från början var den faktiskt skapad för att vara ett internt stöd för våra projektledare. Då de ville slippa sitta externt i Jira och sedan dess har det blommat ut och blivit till det som vi kommer kika på idag. Så vad är då Activity Board? Ja, men många organisationer har ju lite problem med att visualisera och hantera alla sina projekt i SuperOffice. Och det är en av anledningarna till varför vi skapade Activity Board. Fördelen är att du kan arbeta med samtliga projekt från en och samma webbpanel och på så sätt få en 360-graders överblick över hela din verksamhet. Så det är två saker som är viktiga som Activity Board ger er. Det är en tydlig sammanställning av projektstatusar, men också aktivitetsfaser. Så traditionellt i SuperOffice så är en aktivitet en etta eller en nolla. Den är öppen eller stängd. Här ger vi er möjligheten att dela upp det i faser också som vi kommer kika på. Så jag kommer visa er nyttan av detta under demot och vad det innebär rent konkret. Och en annan sak som är väldigt efterfrågat, det är möjligheten att kunna se en tydlig beläggningsgrad på både interna och externa resurser. Det innebär att du ögonblickligen kan se vilka som finns tillgängliga när ett projekt ska dra igång. Så ett välkänt fenomen är att projekt blir försenade, överstiger budgetar och så vidare. Och det har ju säkert de flesta av er varit med om, men aldrig du Jonas, eller hur? Nej, aldrig. Nej, inte så. Det hade inte Janne tyckt om. Vi kommer aldrig ta bort den här problematiken helt naturligtvis. Men att ge er ett enkelt verktyg som gör att du kan proaktivt arbeta med den projektinformation som redan finns i SuperOffice, så minimerar vi i alla fall risken att saker faller mellan stolarna. Activity Board blir då ett fantastiskt stöd för er projektledare som konstant tampas med att ha kontroll över alla delar. Som att typ hålla sig inom budget, tidsperspektiv, ha koll på vilka resurser som finns tillgängliga och så vidare. Ja, ni känner ju säkert igen er.
Jag kan även tillägga, vi har ju lagt fokus naturligtvis på att skapa ett så enkelt gränssnitt som möjligt för att hålla det smidigt för er att arbeta i. Activity Board ger också möjligheten att arbeta med och ha kontroll på budgetar i era projekt, vilket vi är naturligtvis väldigt stolta över och jobbar väldigt intensivt med. Till exempel så är det ju ingen av oss som vill gå över budget. Och i det avseendet så kan Activity Board stötta er genom att indikera hur ni ligger till totalt sett. Ni får genom Activity Board möjligheten att definiera budgetar i antingen timmar eller kronor. Och det baseras på de aktiviteter som sker och registreras under projektets gång. Och sen kan ni ju på en överblick se hur ni ligger till egentligen i procent 0-100. Genvägar som förenklar livet är ju något som de allra flesta, mig inkluderat, letar efter. Man vill ju jobba så lite och så effektivt som möjligt. Och i den kategorin faller faktiskt Activity Board projektmallar in. Är det så att man har många gemensamma typer av aktiviteter i en typ av projekt, ja men då är projektmallar perfekta för dem. För där kan ni fördefiniera vilka aktivitetstyper som ni ska använda i era projekt och massgenerera detta genom ett enda klick. Och då förstår ni att ni både sparar tid och samtidigt säkerställer att det viktiga aktiviteter aldrig glöms. Och det här, Jonas, tycker du är ganska intressant. Det var under vårt prep som du var denna som du flaggade nästan mest för. Jag tyckte det var mest intressant. Ja, men så är det. Det är ju en... Ja, men det är någonting många frågar efter. Just att man vill få en större överblick på beläggningsgraden till exempel. Så ja, det är löst på ett snyggt sätt tycker jag. Ja, och veta vilka som är lämpade men också tillgängliga för kommande projekt kan vara svårt att greppa snabbt. När man sitter och scrollar igenom kalendrar och försöka förstå, det blir ju som ni förstår ganska mycket tidskrävande. Och det är ännu ett problem som är löst via Activity Board. Så workflow-fliken viar allas kalendrar simultant och ger en access till beläggningsgraden på personnivå, kort och gott. Så här kan ni också även lägga in externa resurser. Det kan ju vara så att projekt kräver tekniker utifrån partner eller liknande. Ja, men då kan ni ju få koll på alla intressenter kopplade till projekten och se vem som finns tillgänglig och så vidare. Så, allt det här ska vi kika på nu. Jag vet inte, Jonas, du nämnde ju inte det, men under resans gång, så de frågor som kommer ska vi försöka ta när de kommer också för att hålla det levande så att säga och besvara när de kommer upp, när vi faktiskt är på den biten i SuperOffice. Ja, men exakt. Jag tänkte faktiskt flika in det nu, för det är ju som så att mikrofonerna är avstängda, men ni får jättegärna skriva era frågor i chatten så ska jag försöka fånga upp dem här. Så nu är vi ju inne egentligen i huvudvyn i SuperOffice och det vi kikar på är ju egentligen den standardinformationen som redan finns. Det är ju era fördefinierade projekttyper och projektstatusar. Det är ju någonting som ni sätter upp i SuperOffice admin. Det är ju ingenting nytt här som vi kommer behöva konfigurera. Det enda egentligen som jag ska visa på konfigurationsfronten är ju det här där man pratar om aktivitetssteg. Och här ger vi er möjligheten att gå in och definiera vilka olika processer driver ni, vilka olika aktivitetsfaser behöver ni. Och sen kan ni ju baserat på projekttyp gå in och individuellt sätta vilka faser som är relevanta för vilket projekt. Och här blir det ju lite som en kanban sen där man kan sitta och drag and droppa i projektet mellan de aktiviteter man faktiskt bedriver så att säga. Den här vyn är ju ganska dynamisk som jag nämnde innan. Tanken är ju en 360-graders vy för all projektrelaterad information. Och här ser vi ju då till exempel i marknad så ligger det ju ett projekt. Det är ju förra månadens contract manager-webinar som vi drev och de aktiviteterna där. Internal har vi ingenting, de implementationsprojekt vi driver. Ja, så äger vi ett flygplan också tydligen. Men här har vi i alla fall möjligheter att snabbt och enkelt hoppa mellan de olika projekttyperna för att också få en överblick på allting vi gör internt i organisationen. Sen har vi också möjlighet naturligtvis att editera dessa härifrån. Så det finns ju då en här, kanske vi kan ta denna. Så kan vi ju då gå in och lägga till egentligen all den informationen som krävs. Så här har jag mina settings. Jag kan gå in och lägga till projektmedlemmar om jag skulle behöva det. Alla aktiviteter som är reggade, om det finns försäljningar reggade här också. Så att det finns ju en möjlighet att få all information från ett och samma ställe så att säga. Och jag kan ju även då stänga projekten om det skulle behövas göra härifrån. Så det är ju själva översiktsvyn. Där det blir riktigt intressant naturligtvis är ju på projektnivå. För här kommer vi då gå in och börja kunna jobba med aktiviteter. Så om vi hoppar in på ett projekt här. Så ser vi att det ligger ju ett gäng aktiviteter på den här försäljningen eller på det här projektet.
Och det är då kopplat egentligen till igen, de olika stadierna som jag hade definierat i mina settings. Och härifrån så ser jag ju också vem hos oss som äger själva aktiviteten och vilket status de har. Jag kan ju filtrera naturligtvis. Det kan ju vara så att man har extremt många aktiviteter på ett projekt och då vill man leta fram någonting specifikt. Och här finns det ju lite olika filter. Jag kan ju kanske veta, men vad gör Eva i det här projektet? Sköter hon sig? Nej, det ser ut här att hon har inte gjort den här workshopen som hon skulle göra. Så att då är det bara för mig att plocka upp telefonen, ringa Eva och ja, men släpp sargen, kom in i matchen, håll din workshop. Nu är Eva mycket bättre än så. Hon jobbar i Activity Board så missar ingenting. Men ni förstår ju hur enkelt det egentligen är att filtrera. Jag kan ju också till exempel plocka fram en customer visit för att se då vad är det som är för vad är det för customer visits som gäller här. Kolla om den lite snabbare. Den här filterfunktionen funkar ju överlag igenom här och ser vi vilka customer visits kopplade till det här projektet då. Kan plocka bort den. Det här filtret som sagt finns ju gemensamt på makronivå, det vill säga mellan alla projekt och på projektnivå här där man då enkelt kan se vad som gäller. Sen är det ju drag and drop naturligtvis och jag kan ju även öppna upp den här aktiviteten och editera den direkt härifrån. Det kanske är så att det är Filip som måste ta över den för att Eva, eller jag själv måste ta över den för att Eva är sjuk eller liknande. Jo, men då kan jag ju uppdatera mina aktiviteter härifrån också. Det är smidigt, eller Jonas? Ja, men det är supersmidigt och bara för att vara lite tydlig här nu. Om vi går tillbaka till projektöversikten en gång, Viktor. Absolut. Så ser ni ju det som ni ser i det gröna där. Det är ju de alltså befintliga projektstatusen ni har idag. Men vad man alltså kan göra med Activity Board, det är att ge varje enskild aktivitet också olika steg, olika faser. Mm. Correct. Så det är ju den dimensionen vi egentligen adderar på det här som egentligen är standard med olika statusar på ett projekt. Och så går vi in på ett projekt och så har vi ett gäng aktiviteter som också då kan befinna sig i olika statusar eller olika faser. Mm. Precis. Och det här lite det som för våra projektledare ersätter Jira, att vi kan ju sitta och i teamet förstå vad alla arbetar med, hur långt de har kommit, är det någonting som är missat och så vidare. Så att det blir ju en stor effektivisering för oss. En annan funktion som ligger som är ganska unik för Activity Board är ju det här med budget. Och här ser vi ju egentligen vad vi har budgeterat i. I det här fallet så är det ju timmar per projekt. Och så ser vi ju direkt hur mycket av budgeten som faktiskt har använts. Så här förstår man ju ganska snabbt om man börjar komma upp eller inte. Och sättet budgeten räknas, ja men vi tittar ju på vilka aktiviteter finns, hur många timmar är det och så räknar vi av det mot egentligen de timmarna som ni har satt. Och när vi pratar kronor, ja men då är det ju också aktiviteter kopplat till en konsultkostnad eller liknande. Så det är viktigt för oss när vi implementerar SuperOffice hos våra kunder att ja men det estimatet vi har gett dem vill vi ju inte överskrida. Så då räknar vi av egentligen de timmar som är lagda på den här implementationen och ser det egentligen direkt att ja, men nu börjar vi nå det vi ska vara. Har vi avslutat projektet, håller vi oss inom budgeten. Så det är någonting som är extremt nyttigt för oss och har hjälpt oss väldigt mycket i vårt dagliga arbete så att säga. Vi kan ju skapa upp ett projekt också härifrån, vilket är ganska enkelt. Och nu sitter vi i ett Activity Board webinar, så då kan vi ju lika gärna skapa Activity Board webinar. Här är marknaden, det är jag som äger det, där vi har en budget på kanske 20 timmar. Nu har vi skapat ett projekt härifrån också. Och det som jag vill komma in i nu är ju lite det som har med projektmallar att göra. Det här är ett tomt egentligen projekt nu. Jag kan ju skapa upp aktiviteter direkt här. Kan säga kontakta Jonas till exempel. Så att han är med på att det kommer komma ett webbinar. Men man vill ju inte sitta och aktivitet för aktivitet skapa upp dem på det här sättet. Nu kom det två stycken. Ja. Så vi har ju då det som heter project templates eller projektmallar. Och här ser vi att jag har ett som heter webinar. Där det ligger egentligen 8 aktiviteter förinställda. Som jag direkt kan slänga in i det här webbinariet. Och i det här projektet. Och sen kommer jag ju då kunna egentligen lägga ut de här aktiviteterna på rätt person och så vidare. Här ser vi partnermöte, förberedande möte med partner. Jag kan söka upp SuperOffice, Jonas, tagga den mot honom och sen så säga att ja, men det är ju då den andra som jag ska ha där. Boom, nu är ju den aktiviteten egentligen färdig. Jag kan lägga över den i planeringen
och jag kan ta mig vidare. Jag kan här också till exempel att, ja men, marketing. Ja men det är ju Eva hos oss som ska sköta den biten. Så då kan jag bara lägga den här aktiviteten på henne. Hon ska göra det den, ja men den 9:e till exempel. Spara, lägga över. Så här har vi möjligheten att effektivisera egentligen alla aktiviteter på ett massnivå för att förenkla det för en projektledare att slippa sitta och göra de här bitarna manuellt. Visst, det blir ju lite manuell påläggning naturligtvis i och med att man måste ändå definiera tid och person. Men ni märker ju själva att här kan man ju spara enormt mycket tid eftersom i de flesta fallen så är ju projekten man driver ganska standardiserade. Och på så sätt så missar man ju inte att, ja, men genomföra vissa saker i själva projektet. Det som kan tilläggas också är att förutom att få en väldigt fin grafisk vy som du kan flytta de här aktiviteterna i olika statusar. Alla de här boxarna är ju numera riktiga aktiviteter i SuperOffice. Mm. Så under ett projekt så ligger ju de under aktivitetsfliken som vanligt, som vilken aktivitet som helst. Precis, så jag kan ju faktiskt hoppa över till ett projekt. För att Activity Board finns ju inte enbart som en standalone, webbpanel, utan vi har ju även på projektnivå så laddar vi ju de här aktiviteterna direkt i, ja men på, som ni är vana att jobba i projektmodulen. Som vi ser här, det projektet jag var i tidigare så är vi ju inne nu och den kommer ju filtrera per automatik på de, ja men de aktiviteter du själv äger. Tar jag bort mig själv här så ser vi ju då att, ja men här har vi ju helheten för det här projektet. Alla aktiviteter som ska genomföras och vem som ska ha dem. Så att vi ger er ju möjligheten att jobba lite mer traditionellt också med enskilda projekt och de aktiviteter som är relevanta för det enskilda projektet så att säga. Flikar in en snabb fråga, Viktor. Yes. Är detta något som är tillgängligt för både online och on-site-kunder? Ja, alla våra appar är tillgängliga för både online och on-site. Ja, och det är ju som sagt en app. Så för att svara på din fråga där, Camilla, så är det ingenting som ingår i standard SuperOffice, utan det är en app och vi kommer till våran kostnad i slutet. Precis. Och det är som sagt just uppsättningsmässigt också. Det kräver ju nästan ingen konfiguration utöver att man kan skapa upp då de här olika aktivitetsfaserna och sina projektmallar. Men utöver det så är det ju som sagt en app. Det bara ladda ner för standard, det är ju plug and play. Så att vi försöker göra det så enkelt som möjligt också. På så sätt hålla, ja, men mognadsgraden i att använda det ska vara så, ja, men det ska gå snabbt att lära sig. Så vi försöker ju komma dit som sagt. Sen har vi det här med workflow. Det här kan ju se lite spännande ut at first glance. Men det vi tittar på är ju egentligen beläggningsgraden på de personerna som finns internt hos oss. Och det här hjälper ju oss enormt mycket när vi ska... Ja, men det kommer ett projekt som ska initieras den 27 december. Ja, men Alexander Test kanske inte är jättebra för att han är ju ganska fullbelagd. Men, ja, men Hampus här nere, han är ju bara 6% av sin... Han har ju bara en aktivitet den dagen. Ja, men honom kanske vi ska ta i det här. Ser också att vi på iCentrum jobbar tydligen efter jul. Det var ju, ja, spännande. Men i alla fall. Så härifrån så har man ju möjligheten att snabbt och enkelt få en överblick på vad egentligen, vem är tillgänglig. Vem kan tillsätta det här projektet. Men också att man kan lägga in externa. Så här ser vi det användare internt. Den här pricken är ju Konsult X och Konsult Y är ju resurser externt. Så här kan man ju också lägga in dem och se hur de arbetar. Och kanske, ja, men det är tekniker X jag ska ta med mig i det här fallet. För att jag ser att han finns tillgänglig så att säga. Så att här har vi möjlighet att göra extremt mycket för att förstå hur vi jobbar med våra kollegor. Vem finns tillgänglig och vem ska välja att gå vidare med. Ja, men just att man får en sån bra översikt på så många dagar är någonting som har efterfrågats av många faktiskt. Och det här kan ju tilläggas att det här är ju inte bara en beläggningsgrad kopplat till aktiviteter. Till projekt där de här personerna är involverade, utan det är ju deras totala beläggningsgrad. Precis. Så att det är ju alla aktiviteter de har, så då är det ju, alla sitter ju inte med projekt hela tiden, utan det kan vara interna, externa saker, de är delaktiga också. Men här har man ju en överblick som sträcker sig en månad framåt i tiden, för att oftast är det ju ungefär inom den tidsramen som projektet ska dra igång. Det finns ju en sista flik här också som heter Activities. Och här är det ju egentligen mina egna aktiviteter under en specifik tidsram. Så här kan jag ju sitta och jobba med egna aktiviteter också. Och det är ju faktiskt någonting som vi även vyar upp
i kalendervyn. Så här kan jag ju sitta och faktiskt arbeta i faser med privata aktiviteter också. Nu har jag skapat väldigt många genom det här projektet, men här kan jag ju sitta och hålla koll på mina egna aktiviteter också på ett lite mer modernt sätt. Så att vi försöker ju baka in det här i aktivitetstänket i så många ställen som möjligt där vi tror att folk sitter, och då är det ju egentligen kalenderprojekt och ja, överblicksmässigt då så att säga. Så den här är också väldigt efterfrågad och spännande, och härifrån kan jag också skapa upp aktiviteter om det nu skulle behövas. Så det är ju egentligen Activity Board i sitt esse. Förhoppningsvis så har ni ju fått se här hur vi tänker lite kring just att jobba med de här aktiviteterna. Ja, men det här är ju nu under arbete till exempel, och sen ska jag avsluta, stoppa och stänga. Så behöver ju inte överkomplicera det så mycket mer än så egentligen. Vi tycker att det är ett fullfjädrat verktyg. Vi lyssnar ju naturligtvis väldigt mycket på våra kunder och hur de vill arbeta, och på så sätt också utveckla kontinuerligt hur den här, ja men vart vi är på väg med den här appen egentligen. Men vad som är bra tycker jag, det är att man utgår från SuperOffice standardprojekt. Man utgår från SuperOffice standard projekttyper. Men som projektledare som kanske är övergripande ansvarig kan få en helt annan överblick över de projekten man är med i, hur långt man har kommit, hur långt man har kommit med budget och också vad statusen är på de olika sakerna man ska göra. Du kör ju detta nu i Chrome, Victor, men det är inga problem att köra i Safari, antar jag? Nej, absolut inte. Det enda hade väl varit Internet Explorer, men det lever väl inte längre, så att det är ingenting som någon behöver oroa sig för. Och den här workload-funktionen där, kan man ställa in antal dagar eller är det bara månadsvis som man kan se därifrån? Det är månadsvis. Är det så att man har behov för att ställa in det fler, så kan vi ta en diskussion kring detta. Det är nog ingen svårare utveckling för våran del. Nej. Fick en fråga där om man kunde titta på veckor eller även årsvis då. Men det är primärt månadsvis då. Så innan vi hoppar över så kan vi bara, det är lite få som sagt settings. Vi kikar ju på aktivitetsstadien. Härifrån så kan man ju snabbt och enkelt skapa upp de här projektmallarna som vi pratade om. Vilka de är och vilka aktiviteter. Vi har ju lite settings där man kan ställa in budgetar, om det ska vara timmar, kronor, hur mycket en timme kostar och sådana saker, och lite projekttyper. Och som med allting så är det ju inte så att man blir inte låst till antalet SuperOffice-användare i den här appen, utan man tilldelar ju säten egentligen baserat på vilka personer som faktiskt ska jobba i det. Så att på så sätt så tycker vi att det är ganska dynamiskt också och trevligt jämt emot våra användare egentligen. Bra! Hoppas ni tycker om det ni har sett. Så, som vi nämnde så är det ju en plug-and-play-app. Vi gillar enkelhet på Icentrum, och precis så smidigt så är det att arbeta i Activity Board. Ja, men så är det ju. Så enkelt är det att komma igång. För er som är intresserade så finns det ju naturligtvis en möjlighet att prova på detta i 2 veckor. Vill ni diskutera vidare hur vi kan anpassa just Activity Board efter eran situation, så tar vi gärna ett one-on-one-demo där vi kan sätta oss ner och prata igenom eran projektmetod och hur vi kan anpassa detta, och så kan ni ju få köra igenom och verkligen känna på hur mycket det kan effektivisera ert arbete naturligtvis. Så som jag nämnde tidigare, våra team kan även anpassa lösningarna för er som har kanske lite djupare behov. Kostnaden, ja men det är 80 kronor per användare per månad. Och som jag nämnde nyss, så är det ju inte bundet till SuperOffice-licenser, utan det är ju helt och hållet upp till er. Det kanske är 100 användare i SuperOffice, men 10 ska jobba här, ja, men då kör ni ju på det naturligtvis. Och det finns ju inga minimiantal heller. Bara för att vara tydlig där, Victor, och gällande en fråga här, så kan ju alla medarbetare fortfarande se alla projekt och alla aktiviteter som har blivit skapade. Det är precis som vanligt, men det är bara de som har licens som ser den här grafiska kanban-vyn. Men projekten och aktiviteter är ju standardprojekt. Det är standardaktiviteter som ligger sparat och är synligt för alla, precis som vanligt. Så är det verkligen, som sagt. Det är inte så att vi tar bort någon funktionalitet för de som inte använder det, utan ni kör på som vanligt, och sen så har ju de som är licenshavare av Activity Board får ju möjligheten att gå in på lite mer detaljnivå och jobba med projekten och aktiviteten på det sättet. Yes. Ja.
Det var väl egentligen... Ja, förlåt. Ja, men det var väl egentligen det jag hade att visa idag. Jag tänkte... Ja, men vad bra. Och som ni ser i chatten här nu också så har Heidi lagt ut länkar till de två tidigare webbinarier som vi har haft. Både för Quote Manager och Contract Manager. Och här kommer även detta hamna. Har ni några frågor så är det bara att mejla eller ringa mig eller Viktor. Men annars så är det här faktiskt sista gången vi kör i år. Men det kommer komma fler, Viktor, va? Ja, det känns som mellandagen. Det är inte så många som vill sitta och lyssna på oss, kanske. Jag tror det är fler än man tror. Men framförallt ja. Så kommer vi tillbaka nästa år. Och då har vi bland annat en spännande produkt som heter Book My Calendar. Som innebär att era kunder kan boka upp er i er Skillship Office. Vi kommer att prata om Salesboard, hur vi kommer... mer aktivt kunna jobba med försäljningar, mer än en grafisk vy, liknande det ni har sett idag, sin pipe-hantering. Mm. SharePoint-integrationer och hur man på ett smart sätt kan få in externa kontakter via en Dun & Bradstreet-koppling. Så det finns mycket gott att se fram emot för 2024. Det finns det, och vi kommer också faktiskt släppa en liten serie filmer på alla våra appar. Det är cirka 3 minuter där vi kör ett... Ja, men alla egentligen de här apparna vi har blir ju en fullständig försäljningsprocess eller liknande där med aktivitetshantering, kontraktshantering, offertskapande, salesboard och så vidare. Så det är lite, det kommer finnas för er att se ni nästa år också. Ni kommer få en försmak i efter webbinarmailet för Activityboard-filmen. Och tanken är ju att man ska få ett lätt sätt att på några minuter verkligen förstå vad det är med vi gör och hur vi tänker kring helheten att arbeta i SuperOffice med lite smarta lösningar som vi själva har. Så att det ska bli jättespännande att få dela med det här till er. Precis, så vi fick en fråga till här också. Och som sagt här nu så är ju detta rena standardaktiviteter, rena standardprojekt. Frågan är egentligen om man flyttar en aktivitet, kan man då få ett val om att planera om hela projektet? Och i och med att det är standardaktiviteter och följer standardregler med tider och allting så är det egentligen ingenting i övrigt som påverkas. Och vill man sätta upp sådana typer av regler så kommer man ju behöva göra en anpassad lösning i form av en skriptlösning för att planera om hela. Det är precis. Det är ju en ganska specifik trigger som efterfrågas här, känns det som. Och det är ju någonting som vi absolut kan lösa. Men det är ju ingenting som man kan sätta som standard för att alla vill ju inte ha det så sätt. Nej, precis. Det är lätt att tro att det är, i och med att det ser helt annorlunda ut, men det vill bara poängtera det. Vi jobbar med enskilda standardaktiviteter. Det är bara att vi kan massproducera dem. De hänger inte ihop egentligen, mer än att de är kopplade till projektet, mer än vad de har gjort tidigare. Men vi kan också då sätta aktiviteterna i olika faser. Så det är den stora ändringen. Men i övrigt så är allting som vanligt. Precis så. Bra. Igår sist gång så gick vi över 1 minut, men nu har vi faktiskt 2 minuter till godo, så jag tycker vi nöjer oss där, Viktor, och tackar för idag. Ja, men verkligen. Det har varit pepp idag. Det har varit kul. Ja, härligt. Ja, men vi hänger kvar ett par minuter om det är någon som kommer med ytterligare en fråga, men i övrigt så tackar vi för oss och så ses vi igen nästa år. Så ha det gott. Det gör vi. Tack så jättemycket. Jag ser fram emot att träffa er igen. Ja. Det verkar inte komma in några fler, så vi kan väl avsluta här, Viktor. Det tycker jag. Tack igen för denna gång. Tack själv. Ha det gott. Detsamma. Hej.